Påstå. Tja. Tjena. Jag fattar inte, du får ju hugg direkt. Vill du veta tricket? Ja. Va? Är du förlovad? Nej, vad fan, jag kör ju ringtricket. Ringtricket? Ja, tjejer vill ha det som alla andra tjejer har. Okej. Okay. Om de tror att du är gift så blir du mer attraktiv i deras ögon. Fattar du? Ja. Men jag har ju ingen ring. Nej, men du har världens schysstaste polare, så check it before you wreck it. Right. Tack. Tack. Då var man gift då. Ja. Det känns lite konstigt. Va? Vem är jag gift med då? Men det spelar ingen roll, det är bara på låtsas. Susanne. Jag har alltid gillat Susanne. Men det är ingen... Har vi barn? Nej, men för helvete, skärp dig nu. Två barn, Lisa och lilla Torkel. Torkel har precis börjat gå. Så han har två... Hej. Stör jag? Nej. Du tror inte att du skulle kunna bjuda mig på en drink, kanske? Absolut. Ursäkta? Vänta. Är du gift? Ja, med Susanne. Okej, glöm det där med drinken. Tack. Förlåt. Så här. Det finns ingen Susanne. Alltså, inte här i alla fall. Jag är inte gift med Susanne. Okej, men så här enkelt är det. Jag ligger inte med gifta killar. Bra, inte jag heller. Med kvinnor som är gifta. Du. Hej, känner du honom? Absolut. Är han gift eller? Japp, yep. Men är inte jag. Jag är singel. Så vill du ha en drink? Ja. Let's go. Ja. Men vaff. Vi kan ta en drink på rummet. Ja, ja, gärna. Och sen har jag två väninnor som också gärna vill ha lite kul. Ta med dem.